Okej, Thomas, vad ska du börja? Nej, vi låter Hammond börja så kan jag vara... Okej, Moa, vad ska du? Du behöver inte säga mycket. Nej. Än en gång, en fantastisk bra match på vår sida. Sett över 90 minuter så gör vi en jättebra prestation. Jag var lite kritisk i halvtid och det låter inte klokt, men jag anklagade spelarna lite för vettiga. Jag tyckte vi hade så pass mycket målchanser redan i första halvlek så vi egentligen ska sätta mer prägel på matchen. Och så blir man då lite så att Falkenberg har 3 avslut, 2 på mål och 1 i mål. Visserligen är inget fel på det, men vi tar lite lätt på det, vi hade det förr. Men i andra halvlek så var det fokus och vi gör 2-1 tidigt och det var nog viktigt så att Thomas grabbar kände att de liksom var med. Och sen gör vi 3-1 och så är det ingenting att snacka om. Det var. Vi följde ut lite boysmatchen ändå, rent spelmässigt tycker jag, i passningsspel och variera, hålla i bollen, gå in på dem ute. Så att det var, jag är jättenöjd. Ja, Nej, det är ju bara att gratulera Roa och Kalle till en riktigt bra match. Det är nog första gången på 5 år som jag har känt att fy fan vad bra motståndarna är. Och vi är inte bra och vi blir lite rädda och det gör de ännu bättre. Sen är det klart att det tidiga ledningsmålet i andra halvleken gör sitt till, men jag tror att med det spelet som de gjorde så hade de vunnit den här matchen i slutändan då. Så att, det var ett lag som var bra på planen och det var Östersund. Sen kan man ju gå tillbaka lite tidigt så kan man säga att jag har retat de här gubbarna att de har Superettans bästa tränare och de har Superettans bästa trupp och de tycker alltid att jag håller dem för det. Men, det är bara att konstatera. 2 bra tränare som gör ett lag fantastiskt. Och när vi mött Öster tidigare så tycker de har blivit drömda, rent sagt. Och så på 1,5 år så spelar de trollbindande fotboll. Det säger ganska mycket om de 2 tränarna. Sen, att det är en bra trupp, det visste vi innan och det har de haft hela tiden. Men det är först nu som Öster är ett riktigt, riktigt bra lag och tabellen ljuger ju inte. Så att, all cred till de här 2 gubbarna. Man behöver inte säga så mycket mer. Matchas in. Du är så sen. Ja, fråga. Yes. Thomas, ni hade ju ett paus i snacket hos er. Nej, vi var inte nöjda med första halvleken och vi var inte på tårna och vi var lite passiva och vi kom fel i positionerna så att vi försökte rätta till det och inte vara så passiva och komma lite närmare motståndarna. Sen kommer det här tidiga målet så då blir det ju att man får börja ändra fokus igen. Så att, ja, hade vi kunnat hålla det en stund till så hade vi kunnat bli en bättre match i alla fall. Sen i slutändan så tycker jag att de är så pass bra. Så att, det är inget snack om det och statistiken säger det också. Så att, jag menar, sen att vi tappar lite på slutet och inte riktigt känner för det är väl en annan sak. Det är mänskligt. Resultatet var ju både 3-4-1 där. Så det kan man förstå killarna. Men för att vi skulle varit en match hade vi nog behövt hålla 1-1 en bra stund till. Men så är det ibland. Och det är inte så att man kan få det så som man önskar alltid. Idag är ett fotboll roligt. Fler frågor? Bra, tack.